De riktigt stora nyheterna i veckan som gick var ju den finska utrikesministern som skickade 6 sms till en strippa. Mm. Ilkka Kanerva heter han, och han har fått utstå ganska bitsk kritik både hemma och i utlandet. Vi har honom med oss här i morgonsoffan. Vi ska reda ut vad som egentligen hände. Jag säger välkommen Ilkka Kanerva, Finlands utrikesminister. Tack och god morgon. Mm. Vad hände, Ilkka? Vi har ett talesätt i Finland där man säger att vi har gjort lite en oxe av en flyga här. Jag skickade några sms till en tjej. Det är ju inte så farliga grejer. Det är det verkligen inte. Några sms, 250 sms. 250 sms blir det tillsammans i nalle som man räknar från första till sista, ja. 256 sms. Mm. Ja, 6 sms, men det är ju... Vad tycker du jag ska skicka till en strippa? Det är ju inte så jag skickar till henne sms där jag frågar efter receptet till ungsfisk. Det är det verkligen till, Ilkka. Precis, det var lite så jag resonerade. Men tycker du verkligen att det är passande av en utrikesminister att skicka 6 sms? Nej, det var fel, och jag faktum kvarstår. Jag är Finlands utrikesminister, och så skickar jag sms till finska flicka. Jag borde såklart ha skickat sms till utländska flicka. Det är lite som jordbruksministern ska skicka till bönderna, och skolministern till skolelever, finansministern till rika tjejen. Ja, men tycker du verkligen att det här är roligt, Ilkka Kanerva? Du är ju Finlands utrikesminister, och du har skickat 250 stycken 6 sms till en ung flicka. Ja, det är nog fel. Och jag vill be om ursäkt. Och det är därför jag är här i morgonsoffan. Och därför vill jag nu be svenska... Jag vet inte vilken kamera jag tar in den här. Så vill jag nu till hela svenska folket be 1000 gånger om ursäkt. Och jag lovar på hedersord, detta inte påverkar relationerna mellan Finland och Sverige. Mm. Jättebra. Stort tack, Ilkka Kanerva. Tack så mycket. Kan jag få ditt mobilnummer? Absolut. 0707... Nej, det är klart du inte... Vi ska få nyheter.